scenen ikväll Johan Glans, Mike Florett, Lars Magnusson, Per Johansson, Johnny Sundin, Captain Willy och Thomas Pettersson. Men det var här de hade en sån himla rolig grej med Göran Persson. Gillar ni Göran Persson? Jag tycker vi ska inte klaga. Vi hade en statsminister som såg ut som en skosula. Vi fick en som såg ut som Humle och Dumle. Va? Och sen har jag analyserat han lite, Göran Persson. Jag vet inte om jag har tänkt på det på Göran Persson. För han har ju ett annat sätt att tala än vad då Ingvar Carlsson hade. Göran, han är mer avslappnad i sitt sätt att tala. Och han har en tendens, Göran, jag vet inte om jag har sett det, men alltid när han ska prata, de fångar han utanför riksdagshuset eller något sånt där, va? Och han kommer med sin mes i överrock över armen sådär. Och så kommer de med tv-kameran och så säger, ja, vad tycker du om detta och detta, Göran? Och alltid när han ska svara så börjar han med att ta av glasögonen och hålla dem högt. Han har nog ett sponsringsavtal eller sån grej på de glasögonen. Jag annars fattar inte varför han är så stöddig för dem, va? För det är vanliga jävla käringaglasögon. Och sen efter det så lägger han ut på sne, ler halvblundande och sen talar han väldigt långsamt hela tiden. Och ibland lägger han in ett förstår du. Och jag har analyserat detta, och det här med att han säger förstår du, det är bara för att röra till det i huvudet lite för oss, va? För det är ju inga svåra grejer han säger, va? Så kommer det förstår du, och tänker, va? Var det svårare än så? Så det är liksom bara för att röra till det lite, va? Och sen varför han blundar kan jag fatta med, för jag gillar inte heller att någon ser mig i ögonen när jag ljuger. Nej, men vi måste reda ut det här när vi äntligen har tillfälle. Anledningen till att det uppstår problem, det är att vi män, vi förstår inte er kvinnor. Det är därför man får såna här lycka till telegram när man gifter sig. Nej, men det är alltid så att vi män förstår inte er kvinnor. Det är ju sällan tvärtom. Och därför har jag en lite... Ja, visst är det så. Därför tänkte jag att varför inte försöka lösa problemet istället för att klaga på det. Vi kan väl plocka fram någon form av utbildning för oss män. En 3-4 extra år som man lägger på efter värnplikten. Så, där, va? Så att vi är rustade för livet tillsammans med kvinnor när vi kommer ut i den hårda verkligheten så småningom. Där kunde man läsa 10 poäng kroppsspråk, 20 poäng personkemi, 30 poäng PMS, premenstruella störningar för dig som inte visste vad det var. Du kan nog ta och läsa en 40-50 kanske också av det. Och så en 40 poäng checkkredit också för den delen. Men det kanske viktigaste är att man har en specialkurs i bantning. Ja, men det är ett ganska tungt ämne, för att det är ju så att när man ska banta i ett förhållande, en kvinna tar kanske ofta initiativet och ska banta, så bantar hon inte ensam, hon bantar tillsammans med sin man. Då kommer den in och så säger hon så här: du, gubben, ja, men titta inte på tv nu, gubben, lyssna nu. Alltså jag tänkte en bra billig bantningsmetod är att du säger till mig så fort du ser att jag stoppar i mig något onyttigt, va? Och när jag hörde det här första gången så tänkte jag så här: ja, men vad fan, jag har ett jobb att sköta också. Ja, jag tror ni klarar av något lite tuffare. Nu kommer det en stor, big machoman. En jättekille, tuffing ifrån Skåne. En stor applåd för Johan Glan! Hej. Jag tänkte att jag skulle börja med en liten imitation. Och jag hoppas ni tycker om det här nu, för jag har jobbat på det hela dagen. Det här blir min imitation av Ove Thulin. Lyssna noga. Hallå. Jag har tappat en jordgubbe. Har du sett min jordgubbe? Den är smaskig. Det är väldigt likt. Nej, jag vet inte. Det kanske är roligare om man känner Ove. Det är en granne till mig hemma i Skåne. Han är... Jaha. Jag har en annan imitation. Det här är lite mer visuellt. Så jag hoppas ni ser. Det här blir min imitation av ett stoppljus. Mina damer och herrar, röd
gubbe. Jag tror jag väntar med att slå om till grönt, för jag har... Sen börjar jag fundera på det här. Varför talar han så himla långsamt hela tiden? Och jag har börjat komma på att det är ju nämligen så. Vilka talar långsamt i vårt samhälle? De som inte har någonting nytt att komma med. Ja, men så är det ju. En som har något viktigt att säga, han säger det direkt. Han håller det på. Här kommer det. Här får du reda på detta. Detta är viktigt. Här är det. Men däremot de som inte har någonting att säga, de maler och maler. Det är prästen i kyrkan och det är någon rotary president som ska hålla tacktalet. Har man däremot något viktigt att säga, då säger man det jävla direkt. Eller vi kan ta ett exempel. Det är väldigt sällan ni är ute på lokal och hör i högtalarna: mina damer och herrar, vill ni alla genast utrymma lokalen? Ty hela byggnaden är övertänd. Jävligt sällan. Men Göran, han bara myser och myser, va. Och då när han var med i tidningen, då var det en himla rolig bild på han. För det var en bild på han när han låg i lumpen. Kommer ni ihåg den? Det var så jävla god. Det var en bild på Göran Persson när han var 19 år och låg i lumpen. Och det visade sig att han såg exakt likadan ut då som nu. Nu snackar vi babyface. Han såg exakt likadan ut, fast det var trängt i han. I en modell 59 så knapparna stod så, va. Hade han tagit ett enda andetag hade alla knappar gått. Jävlar. Och sen var han som vanligt sådär, ni vet, blank som en emaljerad putta i flabben. Och han har ju inte så mycket hals heller, Göran Persson. Jag menar, han ser mer ut som när barn ska rita gubbar. De ritar huvudet direkt på axlarna sådär. Eller som när man gick i skolan och skulle dreja. Så här. Det bara krullar sig lite, sen kommer det en huvud på det. Och så blank och fin var han. Och luggen låg ner som ett litet lock här framme. Och lite mjäll över. Han såg jävla ut som en fastlandsbolle. Jag ville bara lyfta på locket och släcka honom över näsan. Varför är det som så? Att det är de som snarkar som alltid somnar först. En annan sak som jag funderar väldigt mycket på, det är kvinnor. Jag kommer aldrig underfund med. Men varför är det kvinnor? Varför köper ni kläder ni inte kan sätta på er själva? Älskling, kan du dra upp blixtlåset? Det har jag aldrig sagt till min tjej. Älskling, kan du dra ner blixtlåset? När man är älskad med sin fru så utsöndrar man ett hormon som letar sig in i barnens rum och får dem att vilja ha ett glas vatten. Och har man tur så ropar de efter det här. Ja, för det finns ingenting som motsvarar känslan av att se sin fru djupt i ögonen samtidigt som man känner någon som kittlar den på fotsulorna. Och en annan sak, när ni går och klipper er, varför heter det permanent när man måste göra om det? Nej, men man ser, jag satt där hos frisören, bläddra i tidningen, va? Kära Malena, är jag nymfoman? För jag är alltid väldigt fuktig i slidan. Vad löjligt. Malena svarar givetvis precis som det, att det är helt naturligt för oss kvinnor att vara fuktiga i slidan. Annars skulle det knarra när vi promenerar. Och min förra käring som skyllde på skorna, vet du. Jag menar att man har slagit ihop första läseboken med sexualkunskap. Vilken hemsk tanke. Istället för den gamla fina far är rar, så blir det lite mer i stil med mor är söt, far ser mor, fars blir stor, far tar mor, Tor får bror. Jag blir alltid lite nervös när jag ska prata offentligt utanför min terapigrupp. Nej, men det är sant. Jag blir så spänd. Och jag försöker allt för att slappna av, men liksom ingenting hjälper. Och jag har försökt allt. Jag har försökt massage, yoga, vad heter det där när man sticker nålar i sig? Heroin! Bra gissat.
jag blir alltid lite extra nervös när jag ska uppträda här i Stockholm på Norra Brunn. För det är alltid så mycket vackra kvinnor i publiken. Och nu känner jag att jag uttalar mig lite förhastat här. Men i regel är det så. Och, nej men jag har lite dåligt självförtroende. Alltså rent fysiskt. När jag står på scen så känner jag hur alla kvinnor klär på mig med blicken. Jag försöker workout, träna och sådär, men det funkar inte. Jag får inte muskelvärk, jag får fantomsmärtor. Jag är inne i en lite dålig period nu. För min flickvän lämnade mig för 4 år sedan. Och det var mitt fel. Det var mitt fel. Det är det som är det värsta. Jag gjorde en jättedum sak. Det här är väldigt pinsamt, men jag kommer att säga det nu. Jag försökte videofilma oss i smyg när vi hade sex. Och hon upptäckte det mitt i alltihopa. För hon såg jag höll mikrofonen. Så, sen dess har det varit lite jobbigt. Jag är i raggartagen nu. Jag ska ragga brudar. Jag har lite olika metoder när jag raggar brudar. En metod, det är att jag går bara på dem som är så fulla så de nästan är döda. Det är en fin liten gråzon som gäller att träffa rätt. Jag brukar säga lite skämtsamt att andra raggar, jag draggar. Inom djurvärlden finns det också mycket märkliga saker. Det finns alltså en art av örnar som när de parar sig så flyger de flera tusen meter upp i luften. Och så slingrar de sig samman och sen faller de sakta ner under parningsakten. Det är vackert, men det är farligt. För ibland händer det att de blir inte klara, utan de slår rätt ner i marken och tvärdör. Och jag har tänkt som så. Hade jag varit örn och hamnat i den situationen, då hade jag helt klart kunnat tänka mig att fejka orgasmen. Tack ska du ha, älskling. Nu sticker jag. Hej då. Man kan till och med ha sex med sin egen dator. Ja, men det är så, du vet, det är minst lika gott som om du och jag skulle. Ge mig din mjukvara så får du min hårdvara. Jag är glad att hon valde att behålla vara den här gången, kan jag säga, trots att jag har bett skena. Det är säkert flera som har det här, men det är aldrig någon som vågar erkänna om man frågar. Jag gör inte det. Det är inget pinsamt alls. Det är en plastbit man får när man som jag har tänder som jobbar extra på nätterna som kvarnstenar. Mals ner till ett vitt pulver. Så här. Man blir jagad av Mats Wilander. Och då gjuter man av så här precis efter tänderna som man biter någonting och sen gör de en sån här. Och den får man när man ska sova. Och första natten när jag kom in, eller kvällen, kom in i sovrummet med här och min fru såg det, då trodde hon att jag höll på med Jerry Williams parodi. Man ser ut så, och sen pratar man som en morfinbedövad Tor Modén. Hälsvin! Vill du ha puff? Vill du ha puff? Vi snackar erotikdödare på hög nivå. Nej, men det här, en annan sak som jag också testade, det var att sätta speglar i sovrummet. Hela ena väggen täckte jag med speglar. Och det funkade jävla inte alls. Nej, alltså när jag älskar så ser jag mig själv som en stor, kraftig, vacker, välpumpad sexatlet, liksom, yes! Och så slår man en kik i spegeln, då ser man en lång, smal, vit tops. Som ser ut som man sitter fast i en symaskin. Så här. Min fru i huvud taget, hon är mycket för det här med jämlikhet också. Så det här gjorde att det var jag som fick gå på kyrkans barntimmar, öppen förskola och sånt där när barnen var små. Jag kan säga att man känner sig rätt ensam. Det är lite samma feeling som att vara ensam kille på ett möte med lesbisk front ungefär. Och ja, men då menar jag alltså att man inte är med i samtalsämnena, kan jag säga. För att de här tjejerna som är där, har genomgått förlossningar nyligen allihopa. Det är det de pratar om. Man hamnar bredvid någon tjej, hon berättar om sin förlossning. Jag hade en jättestor förlossning för sök, 47 stygn. Vad svarar man på det som kille? Åh fan, precis som honken. Hur är det? Är ni intresserade av spået? Så det är, ja. Jag kan säga att jag är ju själv inte så intresserad av spået, om jag ska vara riktigt ärlig. Nej, det bottnar mycket i det här att jag har aldrig gillat att bli trött. Ni är jävligt sällan jag sitter hemma i soffan och tänker, nej, den som hade haft 120-130 puls nu.
och svetten rinner ner i kalsongspringan i röven. Sällan jag känner det, kan jag säga det. Och jag är inte fanatisk ändå, jag kan ju titta på sport ibland och sådär. Kommer du ihåg förra året när det var här, vad heter det, damfotbolls-VM, sa ni det? Och då tänkte jag, det ska jävra jag se. Så jag bänkade mig där hemma och tänkte, nu jävra, vet du. Och fy fasen, vilken besvikelse. Ja, jag hade ju väntat mig lite som Baywatch, sådär lite va? Men fy fasen, detta var damfotboll. Det var mera 22 stycken Marit Pohl som sprang fram. Ja visst, fasen så tråkigt. Det var bara en sak att göra, klä på sig och gå och lägga sig igen. Tack så mycket. Men däremot så satt jag och såg på det här ishockeyn då i våras och där reagerade jag lite. Jag tänkte, wow, det är ju något jag kunde blivit. Ishockeymålvakt. De gör jävla inte för mycket. De bara står så och hänger. Dricker lite sportdryck där i nätet. Hänger igen så gör de så med fötterna, det kan jag med göra. Jag tänkte, fy fasen, nej. Och en sak till, de har skydd. Det är också en anledning att jag inte gillar sport nämligen. Sällan när jag sitter hemma och tänker, nej, ett par rejäla sparkar på smalbenet nu. Och en god lågkaka till kaffet. Ja, det ser ut som fläsk. Nej, jag har aldrig fattat den grejen. Aldrig. Och jag menar, då är det ingen risk när man är ishockeymålvakt. Fy fasen, jag har sett, de har stora jävla skydd va. Som garageportar här framme så va. Och sen är det skydd och skydd för lilla gottegrisen. Skydd för mage, axlar, huvud, stort mask för ansiktet med sådana små hål och nät, sådär lammen tystnar va. Stor jävla plockhandske på den, stor jävla platta på den och så stor jävla klubba. Och så ett sånt litet jävla mål bakom sig. Det kan ju inte vara svårt att stå i vägen det. Och det kan jag säga att det har jag alltid varit bra på. Redan som barn kom folk fram till mig och sa, Thomas, nu står du jävla i vägen igen. Där kunde jag bara stått och varit i vägen, Lisa. Anledningen till att det är skillnader mellan män och kvinnor, det ligger mycket i arvsmassan, tror jag. Det är mycket genetiskt. Det där. Vi män, vi saknar till exempel helt och hållet gardingener. Nej, men jag har inga gardingener. Jag kan omöjligt skilja på ett vanligt påslakan och en köksgardina. Fan vad svårt det var att få ner täcket i det här påslaget. Och spetsar är det på också, ja. Och väldigt länge när jag levde som ungkarl så trodde jag att den här stången ovanför fönstret, det var bara en lustigt placerad torkställning för gamla svettiga träningskläder. Men det var det ju inte, visade sig sen. Men vi är bra på en del saker, vi män. Vi kan ju köra borrmaskin på 2 hastigheter om vi är välutvecklade. Kan knappa en kortnummer, flera stycken på telefonen sådär. Vi är lite småtekniska, det är väl ungefär det vi kan så att säga. Men när det kommer till tvättmaskinen och vi kommer in och tittar på alla knappar och grejer där, då går det åt helvete. Vänta, 50-60 blottsvits, nej jag skiter där så går man där. Därför tänkte jag för ett tag sedan att jag ska överraska min tjej. Jag ska visa att en man kan tvätta. Så jag tänkte att jag tar alla hennes yllekofter va. Körde in dem i tvättmaskinen och det var läckert att smälla igen luckan. Tänkte jag, nu ska de jävlare mig bli rena. Så jag körde dem 2 gånger på 90 grader. Jag vet inte om ni noterade, det var bara kvinnor som skrattade. Män förstod överhuvudtaget inte skämtet. Sen fungerar vi ju lite olika när det gäller det här med kläder också. Det måste vi erkänna. Vi män, vi får mer liksom en liten halvorder hemifrån. Du behöver en ny skjorta. Jaha, okej. Okay. Så går man iväg till klädaffären, tar en skjorta, går hem. Ja, man betalar däremellan och så tänker man, oj, vart det sånt här mönster på den? Ja. Ni kvinnor är lite mer omsorgsfulla. Här förra lördagen så betade jag min tjej av 17 provrum på 2,5 timme. Hon hittade ingenting just den här gången. Jo, hon hittade ett par trosor. Ja, men alltså, ni kvinnor, oavsett om ni hittar någonting att köpa eller inte så kommer ni hem med ett par trosor. Jag behövde ett par nya trosor. Och då tänker jag, så är det inte för oss män. Består trosor av ett helt annat material, någonting som har en radioaktiv bomull eller någonting som har en halveringstid på 3,5 veckor, sen är trosorna borta. Måste man köpa nya? Jag menar, annat är det för oss män. Vi känner igen våra gamla trotjänare i kalsonglådan. Fy fan, där är de där gamla Y-fronten från 74. Alltså, fy. Vad kul vi har haft tillsammans.
Och fläckarna är kvar fortfarande, jävlar. Alltså vi män, vi tänker inte så här. Undrar om jag skulle gå ner till Kappahl på lunchen och köpa ett par läckra kalsingar. Undrar om jag ska be Örjan följa med som smakråd. Nej, men det är väldigt viktigt med hobbies. Min stora hobby är musiken. Jag spelar i Eslövs symfoniorkester. Det är en symfoniorkester speciellt för folk med lite olika handikapp. Som själv är tondöv. Men där finns många andra intressanta människor. Så killen som spelar harpa, han har en liten koncentrationsstörning. En sån här MBD-skada. Så vi försöker lägga alla hans viktiga grejer så tidigt som möjligt på kvällen. För sen flippar han ut och springer och knuffar och så skäl bara noter och sånt. Och det är rätt jobbigt för mig, för jag sitter mellan honom och epileptikon på klockspelet. Jag har aldrig sett dirigenten, för han har toyskräck. Nej, jag vet. Man ska inte skämta om epilepsi och så, men jag tycker jag har lite rätt att göra det ändå, för min lillebror, han är epileptiker. Men vi har stor nytta av honom ändå. Som om man får ett anfall när han ligger i badkaret, slänger vi tvätten. Ja! Och jag blev så irriterad. Ni vet på i flygplanen, inne på toaletten, bredvid vasken, så är det en skylt med ett dricksglas som är överkryssat. Och så står det att drick inte vattnet. De snåla jävlarna. Ja, men han har ju tagit en biljett. Det är ju svindyr, så kan de inte bjuda på vattnet. Så i ren protest drack jag 3 liter. Dåligt vatten också. Jag hade diarré innan jag skulle in här. Men det... jag vet inte. Taxisystemet här i Stockholm, det är ju för korrumperat. Allvarligt talat. Man åker inte gärna med taxi i Stockholm. Jag åkte inte idag, jag åkte förra gången jag var här. Då var det en kille, jag tror inte de får någon utbildning eller någonting. Jag sa, kör mig till Stureplan, jag var på centralstationen. Och han körde alltså i 30 minuter. Och så stannade han ute på ett hamnområde. Så jag tänkte, vad fan är det här? Tror ni inte han våldtar mig? Men vad fan? Men jag tänkte... jag tänkte, så här får det ju bara inte gå till, alltså. Så jag gav honom ingen dricks. För sen blev jag lite konfunderad, för sen kom ju då OS och då kom ju handbollen. Då började jag fundera, vem fasen blir handbollsmålvakt? Vad är det för killar som frivilligt ställer sig i stora jävla mål? Endast i för träningsöverhåll. Inga skydd, väger 75 kilo, där står de. Ungefär samtidigt, 40 meter bort, kommer en He-Man, Master of Universe, springande. 2,20 lång, 1,50 mellan axlarna, väger 130 kilo, och det är bara muskler. Yeah. Jag tänker på han Per Kalén. Han känner till tjejer, va? Lite grann, ja. Det är så riktigt macho-Lasse, va? Fast han låter ju inte som en macho-man. Han är ju värmlänning. Han låter mer som han i Hike. Jag vet med Hike. Och han har för jävla mesig dialekten. Jag vet, alla tjejer tänker mig en gång liksom, åh nej, håll käften och bara var. Jo, där kommer Per Kalén springande och han är förbannad. Han springer i full fart mot 75 kilo målvakt. Han ångar på, han är uppe i 45 kilometer timmen när han närmar sig. Då har han 6 meter kvar, får han inte springa längre. För där har någon tejpat en tejpremsa. Jo, det är jävligt noga med tejpremsa i spåret, va? Så han har 6 meter kvar och får inte springa längre. Men då tycker han det är för långt. Så denne machoman, han slänger sig som en projektil genom luften. Och i den ena handen har han en hårt pumpad läderboll. Som han med full kraft och handled snabbt skickar mot 75 kilo målvakt. Och vad gör målvakten?
droppar jävla ut så. Det hade inte jag gjort. Hade kattat sån jävla boll. Jag hade jävla aldrig ställt mig så. Jag hade ställt mig så. Inte fast han hade hoppat fram så. Nej. Inte ens om jag hade haft gottegrisen på ryggen ens, ja. Och vet jag satt hemma i soffan och tänkte, herregud, vad gör Kara fan? Och inte nog med det, för om han Kalén missar honom och den får in där i målet i det fiskenätet, vad händer då? De blir förbannade. Hade jag inte blivit heller, kan jag säga. Jag hade blivit skitglad. Tack gode Gud, han missar jävla från 4 meter. Jag satt hemma i soffan och jag var mycket nöjd. Jag satt där hemma och jag tänkte, herregud, jag trodde jag var slut i huvudet. Men jag menar, den som blir handbollsmålvakt, då måste ju ändå toppa listan. Det var då det slog mig, bandy. Vem fasen blev bandymålvakt? Det måste ju vara någon som har varit handbollsmålvakt. Som är van vid att få 150 skott rätt i flabben varje säsong. Va? Som har börjat känna att det här är för lätt. Jag vill ha mindre boll. Och hårdare. Och så vill jag frysa med. I bara trädgårdshandskar. En sak jag irriterar mig lite väl mycket på under OS. Jag tänker på den här fruktansvärda hetsjakt de hade på den lilla tösen Sara Vedlund. Kommer ni ihåg? De stressar skiten av den lilla spära käringen. Hon var helt, när hon kom hem, hon kom om 13:e plats eller 19:e. När hon kom hem efter OS, hon var helt slut. Och det stod på löfsen, hon hade sagt, jag åker inte mer liksom. Jag förstod henne fullt ut, för jag hade inte åkat 20 meter kan jag säga. Jag hade, ta någon annan, jag jävla håll på bägge sidorna. Men de stressade ut den här käringen och innan OS så var det till och med, de hade program i TV från Göteborg. De hade så här kvällsöppet där de var med och diskuterade. Hon var inte själv med och diskutera, andra diskuterade henne. Och vad diskuterade de? Jo, är hon anorektiker eller inte? Jag säger bara, jävla tjat. Jag menar, ska hon springa som en etiopier, får hon väl fan äta som en etiopier med. Och till de som inte fattar det, jag säger bara, skicka ut Babben på 10 000 meter. Tack så mycket för ikväll. Thomas Pettersson heter jag. Tack så mycket. Vi ses igen.